Tja och välkommen till Hjalbys, Sven här. Det är mer Halloweenbak just nu. Det är väldigt enkelt, den enklare sorten. Det ska bli spindlar. Jag vill börja med hälsa gamla och nya tittare hjärtligt välkommen till min kanal. Sven heter jag. Idag har jag tänkt att göra Halloweenspindlar av kakor. Då behöver man lintkulor, chokladdrömmar till ögon, små chokladbitar vita, limma dit ögonen, behöver man baking glue och någonting till pupillen på ögonen samt smält choklad till benen. Vi har en redan klar som är gjord, liten och söt, 8 ben har den, så som en spindel har. Då har jag också tänkt att få till en lika fin spindel som Siri har fått. Behöver en chokladdröm. En styck lintkula. Det är en urgröpning där, det är munnen, det är väldigt viktigt. Choklad. Varmt. Och det är då en form av, det är en ren spruta, det kan man köpa på apoteket. Den här pump. Då var då kroppen klar. Ögon. Den har ju 2 ögon. Och en blå pupilla. Bakklister. Finns att köpa i butiken. Perfekt när man ska limma ihop olika bakverk i ett. Första ögat på plats. Det börjar likna pupillan, sa jag. Pyntgelé blå. Finns också där man köper bakgrejer. Väldigt stora blåa pupillar. Så. Och benen. Varm choklad. Och dit med det 8:e och sista benet. Ja, det har vi den. Spindel. Ja, tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag är inspirerat att göra chokladspindlar nu till Halloween. Ett enkelt Halloweenbak som består av lintkulor, chokladdröm, lite vita chokladögon med blå färg och smält choklad. Får ni ha det. Tja!